kör igång det här passet som ska handla om utveckling i Site Vision. Och jag heter Fredrik, jobbar som systemutvecklare på Site Vision. Men i vår expertpanel så har vi Anders Jönsson, supporttekniker, Mikael Wikblom, jobbar som arkitekt på Site Vision. Och Magnus Lövgren som jobbar som systemutvecklare också. Vi har lagt upp det här passet på följande sätt då. Först så kommer jag att hålla en liten introduktion, en översikt på några utvalda punkter för funktionalitetsutveckling i Site Vision då. Jag kan säga att det är på en ganska grundläggande nivå då, så att ni som har jobbat i Site Vision med och egna mallar och så, då, ni, det kommer att vara gammal skåpmat för er då, men ni kanske kan snappa upp någonting ändå då. Passets andra del så tänkte vi att vi skulle ha en frågestund. Och där får ni ställa, ni får ställa vilka frågor ni vill egentligen, men kan ställa utvecklingsrelaterade frågor, allt ifrån enklare till mer avancerade frågor. Precis. Jag har ingen PowerPoint-presentation här, utan jag tänkte dela lite enkla exempel direkt i Site Vision. Ja, så det var upplägget. Jag tänkte börja prata lite grann om Site Visions publika API. Vad är det för någonting? Man kan säga att Site Visions publika API är ett API för att komma åt Site Visions modell och i viss mån Site Visions funktionalitet. Och det publika API är uppdelat i två delar kan man säga. En del som är JCR-API, och JCR står för Java Content Repository, och det är ett standardiserat API för att komma åt modellen i ett content management system. Och lite enkelt beskrivet av JCR-modellen då, så består den av noder. Noder har en typ, noder har egenskaper, och noder kan ha föräldrar och noder kan ha barn. Och givet en nod så kan man traversera den här trädstrukturen då och hitta andra noder i strukturen och hämta ut noder och egenskaper på noder. Det är grunden i sig. Site Vision, vi implementerar nivå 1 eller level 1 utav ICR, och det betyder att vi kan läsa ut noder ifrån Site Vision, vi kan läsa ut egenskaper, men vi kan inte ändra noderegenskaper. Det är alltså ett read-only API. Det finns undantag ifrån det, men generellt sett så är det ett read-only API. Den andra delen av Site Visions publika API, det är någonting som vi kallar för Utility API. Och Utility API kan man säga är ett komplement till JCR. Det är ett API som Site Vision har utvecklat för att underlätta för användare att komma åt noder, att komma åt egenskaper på noder och att kunna använda sig av viss funktionalitet i Site Vision. Bland annat så man kan ju publicera sidor i Site Vision till exempel, det kan man göra via publik API. Man kan söka efter resurser via publik API. Och det finns väl en del till. Utility API, nu ska vi se, så tar bort mig lite, men det ska gå. Utility API kan även ha eller har möjlighet att ha kontextinformation om vart man befinner sig och vem man är.
både JCR API och utility API det kan man komma åt via den inkommande requesten till systemet. Vi kommer se strax hur det kan se ut. Vill man väl läsa mer om det publika API kan man gå till developer.citation.se/API. Där finns det en hel del matnyttig information. Tänkte gå över och prata lite grann om egen mall. Jag har några små exempel, det är inga avancerade grejer, men bara för att visa koncepten lite grann. Egen mall används ju i Citevision för att förändra eller förändra rendering och beteende av en standardmodul i Citevision. Och alla moduler i Citevision har inte egen mall, men de modulerna som har egen mall sitter på någon egen mall under avancerat fliken på modulens inställningar. Här har jag lagt ut en menymodul då. Och jag har valt att visa den vertikalt. Och här under avancerat så kan jag gå in och ändra mallen för den vertikala menyn. Det vi ser här då, det är den koden som renderar menymodulen i Citevision. Och den här koden skrivs i ett enklare skriftspråk som heter Velocity. Och vet man inte vad det är, då kan man gå till vår developer guide här. Och så under Custom Templates så finns det en Velocity Jumpstart. Så det är en liten introduktion till hur man skriver Velocity-kod. Jag tänker inte gå igenom den här koden, men det finns några intressanta iakttagelser. Det står här att den här portleten används av Citevisions publika API. Och vad innebär det då? Det innebär att man i den här mallen kan komma åt det publika API och även att den här modulen eller den här portleten exponerar egenskaper som man kan komma åt via public API. Det är inte alla, nu ska vi se. De flesta moduler med egen mall har stöd för public API. Det finns några undantag. Jag såg någon diskussion på Facebook här i veckan om vykortsmodulen till exempel. Där kommer man inte åt publika API. Och det beror på att det är en gammal modul som gjordes innan det här konceptet med publika API innan det utvecklades. Då. Just det. Ja, precis, exakt. Det går ju alltid att komma åt. Men det är ingenting som vi rekommenderar att man går mot interna klasser. För om vi gör uppgraderingar i systemet och sådär så är det tar inte vi ansvar för att att koden förändras och då bryter kompatibiliteten för modulen. En fråga. Ja. Finns det någon ambition att fler mallar ska ha, eller fler moduler ska ha och att alla ska stödja det publika? Ja, det är en sån ambition. Kanske inte äldre grejer, men om man tänker till exempel social collaboration. Där har vi ju inte, jag vet inte om vi har öppnat det redan. Nej. Det har inte öppnat än då, men det har varit på grund av tidsbrist och så då. Men jag var mer nyfiken på riktningen, ambitionen. Ja, ambitionen är ju att, att vi ska ha egna mallar och att de ska stödja public API. Vissa har vi konverterat och vissa har vi bara låtit vara, helt enkelt. Så tycker man att
plocka in det som förslag. För att vi gör hellre nyutveckling av nya moduler än att vi konverterar gamla till samma beteende de redan har. Ja. Det där det blir. Precis. Okej. Okay. Hur gör man då för att komma åt publik API från din man här? Och hur vet jag vilka egenskaper som den här menyportleten exponerar ut i publik API? Om då trycker på frågetecknet här nere, då kommer vi till den... den dokumentationen som visar vad som exponeras ifrån, ja, i det här fallet menymodulen då, då, och som vi sen kan komma åt i våran mall via publik API. Vi kan se här att vi har någonting som heter, vad heter det? Exempel här, menyroot, och det är alltså rotnoden varifrån den här menyn ska börja renderas. Det blir lite klickande nu. Så det är menyroten här. Sen så har vi ett antal andra attribut här då. Och som vi ser här i mallen så refererar vi till någonting som heter citation utils. Och kollar vi elementerna som vi kommer åt, som vi dokumenterar att vi kommer åt från vår menymodul, så hittar vi citation utils här. Och det här är egentligen ingången till Citations Utility API. Vill man jobba direkt mot JCR så är det här ingången mot JCR API. Om jag då går vidare så här, för den här velocity-variabeln refererar ju i bakgrunden till ett Java-objekt. Och som står på dokumentationen här, the main entry to point all utility classes. Går jag in här i, trycker på den länken, då kommer jag till Java-dokumentationen för det objektet vars, jag måste säga. Interfacet utils, eller en instans utav utils kan man säga. Och utils är själva ingångsobjektet till Citations Utility API, som jag säkert sa innan. Och utifrån en sån här utils då, när jag får ta en sån, då kan jag sen plocka ut andra hjälpobjekt. Om vi går ner här och tar vilket exempel. Jag kan ta portlet context util. Så jag kan, när jag fått en instans där utils, så kan jag sen gå vidare och plocka ut andra hjälpobjekt. Här har vi till exempel portlet context util. Den har koll på vart jag befinner mig i strukturen, vilken sida, vilken modul jag befinner mig, eller vilken portlet jag befinner mig på. Den exekverande användaren är som just nu kör den här portleten. Och på så sätt då, så har man ingången till det publika API:t. Hänger ni med? Bra. Och om vi ser här då, jag kan bara ta ett exempel. Här har vi våran i bakgrunden utils-instans. Vi plockar ut en property util. Och property util används för att plocka ut egenskaper på noder. Och våran portlet är en nod enligt JCR. Och då plockar vi ut egenskapen menyroot. Och den såg vi, ja, den såg vi här nere att våran portlet hade den egenskapen. Och på så sätt så styr man hur den här modulen ska renderas då.
tagit ett litet exempel. Jag tänker som sagt att jag inte går igenom hela den här koden. Om jag då till exempel vill ändra på rendering av den här modulen. Som standardbeteende så visar menymodulen bara en nivå. Som ni ser här så har jag lagt till undersidor. Då. Undersida 1, undersida 2, undersida 3. Först ska jag göra om jag skulle vilja visa de sidorna också. När den här modulen renderas. Jag har förberett lite grann så att den ska bli... Det blir lite tekniskt, både tekniskt där, men det får vi leva med. Här befinner jag mig i en loop som ska renderera ut första nivån, sida 1, sida 2, sida 3. Och sen för varje sån här sida 1, sida 2, sida 3 så plockar jag ut dessa undersidor. Och det gör jag genom att plocka ut ifrån Cytovision Utils en noditerator som har en metod som heter getMenuItems där jag skickar in roten till de undersidorna som jag vill visa. Och sen så loopar jag över de här undersidorna och sen så använder jag mig av en länkrenderare. Och länkrendereraren tar hand om att renderera länken till de här undersidorna. Trycker jag okej här nu då. Då får vi en menymodul som ser ut sådär. Väldigt trivialt, men ja. Det är ingen kioskvältare direkt. Vad ska man tänka på när man är i en egen mall då? Det är bra att testa sin egen mall innan man produktionssätter den. Det är hyfsat lätt att göra typ era loopar och sånt då. Och i övriga Europa mår inte Cytovision jättebra utav. Som ett kluster så mår alla noder ganska dåligt. Så det är ett bra tips att testa sina mallar med en förändringar i dem. Det var det om egen mall. Någon som funderar på något? Allt är glasklart. Jag kommer en liten fundering på att det är inte alltid som det känns jättesmidigt att sitta i det där läget, för det är inte så. Jag vet inte, det ser inte ut som att man får se för mycket hjälp heller, utan det är mer som att sitta i något här. Är det ändå det som är bäst att sitta och jobba direkt där? Det kommer aldrig bli något idé liksom, som man skulle önska det. Ja, men precis lite sådär. Det bästa är nästan att ta ett idé eller något som kan något hjälpa, för det är det frågan om. Eller det låter ändå bättre. Men vi gör ju det med nya där. Nu hörs det dåligt, alltså. Vi har det exempelvis. Pluginer, man kan Emacs också. Det är sådana grejer kan man använda. Det är säkert bättre också som inte jag känner till. Men att man skriver en annan editor och petar in bara. Det kan bli lättast. Men det finns ingenting på roadmappen? Lite syntax highlighting och så vidare? Alltså lite syntax highlighting finns det väl? Eller? Alltså som det är nu, i nuvarande editor så finns det lite så här. Det finns lite färgkodning och så vidare. Sen, om du börjar skriva till exempel Site V så kan du trycka Ctrl-K för att få Code Completion. Ja. Men det finns ingen sån här, vad ska man säga, punkthjälp. Att man slår en punkt och väntar på att, vad kan jag göra nu? Det finns inget sånt. Så det finns ingen inbyggd koppling mellan texteditorn eller kodeditorn och API. Så man får liksom ingen hjälp. Så man måste veta, okej, nu har jag så här, nu har jag det här objektet, vad kan jag göra nu? Det måste man hålla koll på själv. Man får liksom ingen hjälp. Utan den dokumentationen bara att man får hjälp. Okej. Då har vi avklarat egen mall lite grann. Sen kan man ju styla och snygga till och göra som man vill i Cytovision. Men det tänkte jag inte gå in på här då. Men, ja. Vi hoppar vidare till skriptmodulen. Vad är skriptmodulen? När ska man använda skriptmodulen? Man kan
kan säga att skriptmodulen är typ en enklare form av egen portlet. Jag vet inte om det är en så bra beskrivning, men... och ibland kan det vara så att man har funktionalitet där skriptmodulen räcker till. Man kanske inte behöver liksom skriva en portlet och deploya den tillsammans med Citevision. Det kan vara ett tips att kolla om det kanske räcker med att skriva sin funktion i skriptmodulen. Jag har några exempel här. Också supertrivial exempel. Man får inte trolla bort oss i massa kod. Den öppna skriptmodulen här så står den av två delar. Vi har en JavaScript-del. Vi har en velocity-del. JavaScript-delen kan vi skriva JavaScript-kod. Eller så kan vi faktiskt också skriva, vi kan instansiera objekt ifrån vanliga Java-bit. I vår velocity-del här så skriver vi velocity-kod HTML. Det är så smidigt att man kan kombinera de här två. Så deklarerar jag en variabel, date här. Så kan jag sedan referera den ifrån min velocity-kontext här. Via dollar date då. Det som man tänker på i skriptmodulen också då, det är att all kod som exekveras, som man skriver här i, den exekveras på serversidan. Så det är ingenting som exekverar på klienten. Och när ska man skriva JavaScript och när ska man skriva velocity? Det är en smaksak lite grann då, men oftast kanske kan vara enklare att implementera sin logik i JavaScript. Lite enklare att sätta variabler. Velocity är lite mer skrivande för att kunna sätta velocity variabler. Och i velocity så är det väl enklare att rendera än vad, ska jag säga, än vad det är att göra i JavaScript då. JavaScript måste ju skriva allt på en printline och den koden som du lär ut. I velocity så kan vi skriva direkt här i så du får det som ska ut i modulen då. Och det här var ju också ett väldigt bra exempel, men vi hoppar vidare. Skriptmodulen har givetvis stöd för det publika API. Har jag också gjort en väldigt enkel idé översatt eller någonting sånt, så det går ju att göra sånt också. Här ser vi att jag gör ett anrop, request get attribute Citevision utils. Var kommer den här request-variabeln ifrån? Om jag skulle trycka här nu då för att se hur jag kommer åt publik API, då kommer jag komma till en generell beskrivning från skriptmodulen. Och det är inte så intressant. Så istället kan vi gå in under developer guide. Så går vi in under custom templates. In under portlets. Och här har vi vår skriptmodul. Och här ser vi vilka vad vi kommer åt när vi är i skriptmodulen. Här kommer vi åt någonting som heter request. Och då är det, som jag sa i början, vi pratade om predika API, att man kommer åt predika API via requesten. Och gör man det via JavaScript, då ser det ut så här. Då gör man request, get attribute, citation utils. Och då har vi en instans utav vår utils-klass igen. Och utifrån den då så kan vi jobba vidare och plocka ut andra hjälpobjekt. Här plockar vi ut en user util som kan kolla om jag är anonym eller om jag är inloggad som system. Är jag inte det, då plockar vi ut en portlet context use. Portlet context util som kan plocka ut vem som är den nuvarande exekverande användaren. Och sen plockar vi ut en property util. Property util kan vi använda för att plocka ut egenskaper på noder. Sen plockar jag ut egenskapen given name och mail på vår användare. Tilldelar en variabel. Kollar om man har e-postadress eller inte, och så blir det olika meddelanden beroende på det. Och sen slutligen så genererar jag meddelandet i har ett sista exempel här. Här har jag gjort ett litet skript som visar sidor som är senast publicerade av mig. Använder
sök efter resurser. Återigen, jag använder request attribute citation utils. Plockar ut user utils, kollar om användaren är anonym. Är han inte det, så plockar jag ut. Ska vi bara förstå lite kicket här, ursäkta mig. Plockar ut en search util. Och via en search util så kan jag ställa en sökfråga till Citation som söker fram sidor som är senast publicerad utav den inloggade användaren. Det är bara ett resultat som jag loopar över, och det här resultatet innehåller länkar till de sidorna som finns i resultatet. Så på så sätt så kan man använda sig av skriptmodulen. Det går att göra hur avancerade saker som helst. Liksom. Jag vet hur många av er som är här. Fråga. Och jag ska få exempel. Finns det någonstans man kan titta på dem sen? Jag kan lägga upp det, eller vi fixar det. Absolut. Det var jättebra. Ja. Jag har en fråga. Jo, i JavaScript-delen där, Javas Collection API, är ju ganska klumpigt om man jämför med JavaScripts API. Mm. Och jag tänkte, kommer ni att gå över till den nyare JavaScript-motorn så att de collections, alltså array och hashar som skapas i JavaScript-delen också är att man kan komma åt dem från velocity, att det ska faktiskt skapas Java collections av dem, inte JavaScript collections som velocity känner bara till Java. Ja, ingenting som vi vet att det kan vara problem. Ja, så, men ja, det ligger på banan. Det skulle vara en, alltså, men det är inget att vara en mindre uppdatering därför att det är ingen kul om 100 webbplatser får skript som blir basiga om sidoeffekt. Så problemet är egentligen att det är svårt för oss att testa. Det blir ganska mycket testning för oss. Och försöka gissa hur har folk skriptat egentligen. Så att vi inte har sönder något. Man har nästan slå på ett läge istället. Ja. Så att det är den nya skriptmodulen eller sånt där. Mm. Man baseras med en ny skriptmodul och så finns det en gammal bara. Fast det gamla är ändå Java-objekt, det vet vi ju. Och vi låter funka med Java. Mm. Det är väl ingen som är inplanerad för fixningen, det tror jag. Ja, det kan man känna till utvecklingen. Man känner till problemet. Det är inget bra svar. Men jag kommer inte fixa. Inte i närtid skulle jag säga. Men det är ju lite, ju mer ni tjatar på något specifikt som är stor problem, det har ju blivit prioriterat kan man ju lite säga. Det får vara samma göra en kampanj. Ja. Okej. Det är ju... Ja, jag vet inte. Ja, det var skriptmodulen där. Det var för lite rum om hur man kan göra det där. Sen då, man har mer avancerad funktionalitet. Säg att man har en SQL-databas eller någonting som man ska koppla upp sig mot och hämta information ifrån. Eller att du kanske har en webbservice där du ska hämta information, eller du kanske har en modul som ska visa flera vyer, eller det kan finnas olika anledningar till att man vill implementera en egen portlet. Bara lite kort, portlet utvecklas i Java, det vet ni säkert redan. För att deploya en portlet så bygger man ihop det till ett webbarkiv eller en webbfil som deployas in i Citation och körs tillsammans med Citation. Det finns lite olika portlet-specifikationer. Det finns en äldre variant som heter ISR168. Som är från 2003, och versioner innan Citation 3.5 så implementerar Citation ISR168-implementationen. Däremot från och med Citation 3.5 tror jag var, så implementerar vi den senare portlet-specifikationen från, ja, den är från 2008 då. Den heter, det är så intressant, men ISR286. Och det är så då att det är inte någon fullständig implementation, för det
finns funktioner som inte är implementerade än, men det är någonting som ligger i pipen att vi ska göra då. Jag tror anledningen till att vi gick upp till en senare specifikation var att det finns ju ramverk, typ om det är Spring, som kräver att man kör i så här två passags. Ja, och ett också ett... En fråga. Ja. Vilka delar implementerades? Alltså för att vi har ju ett behov av att portletter ska kunna kommunicera med varandra. Och det, det finns ju som inte riktigt stöd i ISR1. Nej. Nej. Via events då, eller? Förlåt? Via events. Eller? Ja. Ja. Det är inte implementerat. Vi är, man kan säga att vi är binära kompatibla just nu. Det vill säga vi implementerar interfacen, men de är ganska tomma innehållsmässigt. Så att, men det, det där är någonting som ligger närmare i tiden än en ny skript nu skulle jag tro. Alltså vi får det att funka idag, men då måste vi deploya alla portrettar i samma målfil så att säga. Ja. Då har vi lyckats trixa till och få det att funka så att säga. Det blir jobbigt att göra det en ändring i en portret, den måste ut med. Ja. Vi är medvetna om det också. Men det är... Ja. Jag behöver inte säga det, men alltså, vi känner till det och vi försöker göra det så fort vi kan. Ja. Precis. Och det kan man också säga att om man uppgraderar till 3.5 så är det inga konstigheter som man måste göra med sina egen skrivna portlets, utan det fungerar ju. Ja, bara för att ha ett exempel här, det kan jag ha skrivit egna portlets här. Några stycken. Alla. Men bara för att visa då, här har jag deployat en egen väldigt naiv portlet, döpt den till enkelanvändare. Den dyker upp här i Secretions modulväljare, bort och lägger konfigurerat den att den ska hamna in under övrigt här. Man kan dubbelklicka på den. På samma sätt som en standardmodul då, så kan jag göra inställningar för den här portleten. Den här portleten gör att jag kan ställa in den för att länka namnet på den inloggade användaren. Och, ja. När jag trycker på länken där så kommer jag till... När jag trycker på länken här så kommer jag till min, ja, den inloggade användarens sociala profilsida. I 3.5, om man kör social collaboration. I annat fall så tror jag att det blir mail to link. Så det är egentligen bara för att visa konceptet lite grann. Jag har koden här, det kanske bara för att visa att det inte är jättemycket kod för att skriva sin portlet. Här är vi från generic config portlet. Sen sitter du config så bygger jag upp mitt inställningsformulär för den här inställningen. I process config action så sparar jag undan det värde som jag sätter i inställningen. Och du user renderar jag den här portleten då, när sidan laddas om. Och jag vet inte om det är så mycket att gå igenom. Här plockar jag ut. Vi får stöd ifrån generic config portlet och få ut vår utgiftsinstans. Och utifrån den kan jag jobba vidare sen då. Den kolumnvärdet är satt. Kollar om jag anonym via user util. Och sen så tar länkrendereraren hand om att länka namnet till sidan eller göra en mail to länk. Så det var lite det om egna portlets. Man ska tänka på att portletten kör i samma instans som Citation. Man får tänka på renderingstider. Svarar den här portletten långsamt,
kommer sidan som portraiten ligger på också svara långsamt. Städa upp databas connections och alla resurser som den använder. Och man ska se upp med fulkod. Jag vet inte om det är en skröna, men det var långt innan min tid på Sightvision, så ringde en kundin och sa att det var ett system, det stänger ner emellanåt liksom. Och började leta då, det är inte jag men mina kollegor, och till slut hittade de en portlet som kastade exceptions genom mellanrum. Så gjorde man system exit i catchen. Det betyder att hela Sightvision stänger sig. Så, ja. Det ska man ha koll på. Nu vet jag inte vad klockan är. Vi har en kvart kvar. Ska vi köra vidare där? Gör det. Är någon som har några avancerade frågor? Som måste ha tid på... Om man använder Sightvision Cloud, tillåter ni en sån här port? Det var en affärsmässigt funderande, hörde jag igår, att de pratade om precis just det där. Och så. Att de kanske behöver ligga i ett eget litet cloud. Svaret var typ ja, fast det kostar pengar. Vi vill inte att en kund ska sänka en annan kund. Och tillåter ju liksom skriptmodul och sådär, liksom, och det har ju hänt någon gång att någon har gjort en överlopp i sitt skript. Liksom. Men det är sånt som vi funderar på, vi bygger in lite funktionalitet för att försöka förhindra det. Det blir ju ganska känsligt. Liksom. Jag tänkte på ISF-6 där, har ni testat med Java Server Faces och bryggat portret? Nej, det har vi inte. Nej. Om ni har några favoritframverk så skicka in det. Så kan vi... Men det kan ju vara schysst kunna bygga en Java-standarden hela vägen. Mm. Absolut. Det funkar i andra CMS. Ja. Och vill man lära sig mer om portlets då, då har du Sightvision emellanåt portletutbildningar. Så vill man som sagt lära sig mer om det, så är det bara ringa och boka en kurs. Det är Magnus, portletguru. Ni har en fråga till dem. De här demoserna som finns på hjälpsidan. Mm. Portlet demos. Ja. Om de blir uppgraderade till 3.3, det står att det är bara 2.6, 2.7. Absolut, det kan vi fixa helt klart. Ja. Dokumentationen ligger öppet. Det är långt. Vi skriver till er. Ja, det får vi fel mycket att göra. Nej, de tankarna är såklart att de ska följa med sig till kännerationen. Eftersom det har blivit lite omstyrningar och vart folk är. Precis. Jag kan också säga om egna portlets att kör man i ett kluster så ska man deploya portletna på varje nod.